Jag var både på Visby Hotell, om vi åker ner någon grammar eller någon annan här. Åk inte dit och bo på Visby Hotell. Vilka jävla idioter. Jag ska ge några exempel. De hade inte trådlöst internet, det tycker man borde vara rättighet 2009. Men inte där. Utan den här tjejen i receptionen säger till mig. Men nej, hör du? Jag bara, har du fått en stroke eller? Varför låter du så vanligt? Hon bara, jo, du bor på Röda 77. Vad sa du för då? Nej, men hon sa då. Nej, tyvärr, vi har ingen trådlös, men vi har en gästdator i receptionen. Jaha, vad bra, sa jag. Då sätter jag mig där och runkar. Men alltså, de hade bastu på det här hotellet också. Där hade satt upp en skylt. Vänligen raka er ej i bastun. Alltså, vad är det för jävla skylt? Man skulle ha gjort tänkt det. Det vore inte man var. Nej, men hallå, hallå, läget. Nej, men vad fan är det? Sätt upp fler skyltar i så fall som är helt jävla meningslösa. Du är vänligen grillat till korv på aggregatet. Dra inte honom ett längs väggarna, tack. Med personalen. Men liksom, vad är det för fel? Ja, det är ju lite så här, det blir ju en del sexsnack och så. Det blir ju det lite grann när man är singel. Man tänker ju mer på sex när man är i ett förhållande. Då behöver man inte tänka så mycket på det, man kan väl mer bara göra. Men en sak som jag har trott, och det är en fördom, och det är mycket det jag pratar om. Men en fördom jag har haft, det är att man som kille ska vara mycket bättre på liksom att ge sig med ett handjobb. Och oj, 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 så fel jag haft i alla dessa år. För några veckor sedan så fick jag ett sånt handjobb av en tjej att jag totalt losade det. Alltså det blev så här spasmer och bara började rycka och skrika. Och bara, och det blev liksom helt tyst på den här thai-massagen. Nej, det kanske är fördomar, jag vet inte, det här med happy ending. Men det är inte alltid man får det på en sån här massage, ibland måste man be om det också. Och ibland blir det så fel, det blir ett sånt jävla liv senast på den här kiropraktorn. Riktigt sur gubbjävel var det, ta på dig kalsongerna och ta, vad har du på med? Du sa att du hade tänkt handbågen. Det var bra program. Gladiatorerna, gillade ni det? Ja, jag gillade det verkligen, men det lade mig ner. Den leker lite, men jag tänkte, fan kommer inte det tillbaka? Men framförallt så började jag tänka, vad gör du nu? Vad gör en gladiator 2000? Alltså det finns ett stort behov i samhället att folk är bra på att boxas i jättesås. Vad gör de nu liksom? Men jag kollar också mycket på TV4. Och jag vet inte, kolla, är det någon som kollar film på TV4? Alltså, ingen som kollar film. Någon i alla fall. Ja, då är det kanske som jag. Man tittar inte för att man liksom, man ska se Jönssonligan, men det slutar med att man sitter och tittar på Ben Hur i längd. Därför att det ska brytas för en massa jävla reklam och nyheter och väder. Alltså det är helt jävla onaturligt. Jag tänkte på mig själv, tänk på hur det skulle vara om man gjorde tvärtom. Mitt i nyheterna. Så bröt man och lägger en film. Fattar du den där kocken? Välkomna till nyheterna. Väldigt dålig imitation av Anna Lindmark. Men i alla fall, ingår det. Välkomna till nyheterna. Närmast till TV4. Släng morsan av tåget. Det är det du vet då. Nyheterna är tillbaka om 2 timmar. Det är bara fått de här jävlarna. Jag vill ha barn naturligtvis. Nu, i och för sig. Kan jag inte få barn, har jag fått reda på av att jag inte kan bli pappa, fick jag reda på min doktor. Om jag inte slutar spruta tjejer i ansiktet. Vad skulle vi få med barn liksom? Det skulle vara de enda ungarna på dagis som har 5 år, blonda med mustasch. Varsågod, flytta din sändeslöt. Jag ska öppna pizzeria. Varsågod. Åt din pop. Stöks. Man bara, Ali, vi måste gå hem.